Har du hört om Nordisk jobblösning och kan du tänka dig att veta mer om det? Nordisk jobblösning är ett EU-finansierat projekt, vilket betyder att allt vi gör är helt gratis. Nordisk jobblösning är för dig som är färdig med sin utbildning och kan tänka sig att flytta till ett annat nordiskt land. Inte bara för att kickstarta din karriär, men också för att få en upplevelse för hela livet. Det kan nämligen vara väldigt frustrerande och svårt att flytta till ett annat land. Speciellt om man ska göra det helt själv. Det är där Nordisk jobblösning kommer in i bilden. För vi hjälper dig med att hitta jobb som matchar dina kvalifikationer och kompetenser. Samtidigt som vi hjälper dig med mycket annat. Det kan vara allt från att hitta boende till att informera dig om skatteregler, hitta dagis till dina barn eller hjälpa dig på traven med ditt nya sociala nätverk. Om detta låter intressant får du mer än gärna kontakta oss så hjälper vi dig med att kickstarta din karriär. Vi ser fram emot att höra från dig.